Först. Hej och välkomna till Studio Nordsken. Jag heter Adam och det är jag som ska leda er där hemma genom det här äventyret av inslag och gäster. Men då kanske ni undrar, vad är egentligen Nordsken? Ja, och det tycker jag vi ska ta reda på nu. Nordsken är en spelfestival. Vi har samlat allt spännande kring spel, men vi har även mycket runt omkring. Vi har massvis av konst, vi har kreativitet, vi har jättemycket spännande olika grejer man kan prova på. I år så har vi väldigt mycket Star Wars. Vi har Jeremy Bullock som spelade Boba Fett i de gamla Star Wars-filmerna här. Vi bygger ljussablar. R2D2 här och rullar omkring. Sen har vi också väldigt mycket VR i år. Vi har en hel flygel med olika VR-upplevelser där man får prova senast inom VR, så det känns jättehäftigt. Man ska åka till Nordsken för det är en fantastisk upplevelse. Det är en kultur som kanske inte syns så ofta idag, spelkultur, men det är något som blir jättestort nu. E-sport växer så det bara knakar, det kommer spel åt alla håll och kanter och alla spelar spel idag, så att det här är framtiden. Ja, men då har i alla fall jag koll på Nordsken. Jag hoppas att ni har det också. Men nu tycker jag faktiskt att vi kör in dagens, eller kvällens till och med, första gäst. Och det är Albin Pettersson. Tjenare. Hej. Hej Albin. Allt bra med dig? Ja då, det är bara bra med mig. Utmärkt. Albin, du är från Crazy Pictures, eller hur? Yes, det stämmer. Precis. Du kan väl berätta lite för jag har inte jättebra koll, ska jag vara ärlig. Någon producent här blev ganska sur för att jag inte kunde vad Crazy Pictures riktigt var. Det har med tv att göra och allt det där. Så du kanske kan berätta lite vad det är. Vi är ett filmkollektiv från Norrköping. Och vi är ett gäng som startade tillsammans för ungefär 8 år sedan. Och vi gör mycket kortfilm som vi släpper på YouTube. Vi gör även reklamfilm och vi jobbar just nu med vår första långfilm. Okej. Ja. Vad är din roll i det hela alltså på Crazy Picture? Ja, alltså vi är ett kollektiv så vi gör enormt mycket så. Liksom med mitt huvudansvar är så projektledare, producent, huvudansvarig kring att få ihop projekt och så vidare. Liksom. Hålla i trådar. Okay, så till att ekonomin funkar. Ja, det är viktigt det. Ja, Annars kan det gå söderut, kan jag förstå. Ja. Ja. Du säger att, att ni håller på med kortfilmer och reklamfilmer och sådär, och nu en långfilm. Hur kommer det sig att det är en långfilm på G nu? Ja, man kan mer fråga sig hur kommer det sig att vi gjort allt det där andra. Men vi har alltid tänkt att göra en långfilm. Och jag har gjort långfilm på både högstadie- och gymnasienivå. Så, och när vi startade så var tanken att vi ska göra långfilm tillsammans. Sen har det mest varit att det tar tid att få fram en långfilm. För att det är ett stort projekt. Men det är någonting vi alltid velat göra och kommer nog fortsätta göra långfilm också. Okej, okay, ja, det är ett stort projekt att ta fram långfilm. Det förstår man ju, det kostar mycket pengar. Och då har ju ni haft en Kickstarter, eller hur? Yes.
Och du var ju på Nordsken här nu tidigare idag, hade en föreläsning om det. Hur mycket pengar drog ni in på det där kickstarten? Vi drog på en månad in 788 000 från, ja, från vår publik. Det är ju vad man säger enormt mycket pengar. Ja. Men det var över 700 000, precis. Sen så sa du också att ni hade fått ännu mer budget nu, alltså med andra aktörer som hade gått in med pengar. Ja, ja, alltså, även om det är mycket pengar så räcker inte det så länge. Det här är ett projekt jag jobbar med under flera år. Mm. Så vi har ju andra, vi investerar ju egna pengar i det och andra finansiärer på olika sätt. Och, Norrköpings filmfond, kommunen har gått in med pengar och även lite andra aktörer. Så, där. Så det är ju, det krävs många för att liksom få upp ett projekt. Men nu är vi 4 veckor från inspelning, så nu sitter alla bitar där de ska. Okej, okay, ja men vad heter det? Jag tänkte bara för då, var liksom kickstarten så här, vad ska man säga, nödvändig för att få igång alltihop? Jag vet, om ni ändå nu fick mer budget senare, tänker jag. Ja, alltså en stor del anledning till att jag gjorde kickstarten var för att synliggöra projektet. Att få det någonstans att, från att vara ett projekt till att bli någonting mer än ett projekt. Nästan som ett litet fenomen. Och där lyckades det rätt så bra, eftersom att kickstarten gick väldigt bra i början, så fick vi väldigt mycket uppmärksamhet kring det. Vilket också ledde till att flera intressenter hörde av sig och så vidare. Så det gjorde i sin tur att projektet, hela projektet lyftes av hela kampanjen. Så det var mycket tack vare att publiken visade att vi vill se den här filmen bli gjord. Så gjorde också att många runt omkring, vi vill också hjälpa till att få den gjord. Ja. Jag bara tänker att om man är så här, håller på med film själv kanske och vill köra igång en kickstart helt enkelt för något projekt. Vad ska man tänka på då? För det verkar ju ha gått bra för er, tänker jag. Ja, alltså det finns ju mycket att tänka på. Vi fick för det första hjälp mycket liksom av människor runt omkring som hade gjort liknande. Det tror jag är väldigt viktigt att ta hjälp av någon som liksom har gjort det här tidigare. Och tänka igenom vad man verkligen vill liksom ha pengarna till och vad man liksom, varför man gör kampanjen, vad är liksom huvudsyftet. Och sen är det ju bra att typ göra en film, en presentationsfilm som är kort och effektiv, där man beskriver varför man gör det här. Och sen försöka få ut det till så många som möjligt, få en bra spridning, hitta på bra PR-aktiviteter som gör att folk vill skriva om det eller att man länkar det. Men i grunden handlar det om att det måste vara ett bra projekt, en bra idé som är unik och häftig som man på något sätt vill nå ut med. Sen är det ju smart att släppa den typ efter löning också, när folk har lite pengar på kontot. Sådär. Kräm ut lite extra det. Exakt, för då är folk extra givmilda. Ja. Så det är härligt. Det låter ju superbra. Ja. Vad heter filmen? Den blomstertid nu kommer. Okej, okay. Och när kommer den? Vi planerar att den är klar runt slutet av 2017. Mm. Så det är ju en liten stund kvar. Ja, men då kanske jag kan få någon liksom preview sen skickad till mig då. Jag tänker lite såhär underbordet eller vad man säger. Ja, men du får en liten förhandstitt. Ja, det låter alldeles utmärkt. Jag tänkte bara avslutningsvis så här. Om man där hemma nu känner, oj shit vad coolt det här verkar. Vart kan man liksom hitta och följa er på Crazy Pictures? Ja, alltså vi har släppt väldigt mycket kortfilm tidigare, så har vi en YouTube-kanal där vi har alla våra tidigare kortfilmer och även lite bakom filmer och så kring långfilmen nu. Men vill man liksom se vårt dagliga arbete, så är det vår Facebook-kanal eller Instagram-kanal som heter Crazy Pictures. Okay. Så gå in där om man vill följa in och se mer. Och allt vad det heter. Ja, perfekt. Bara in och köra. Det är kul. Ja, men superbra. Ja, men då får jag tacka så jättemycket. Ja. Och nu så tycker jag faktiskt att vi ska titta på hur det såg ut i morse när Nordsken öppnade dörrarna. Det var vid 10, hör jag mitt öra.
Ja, så där såg det alltså ut i morse vid 10. De såg ganska fräscha ut då. Vi får se om alla, i alla fall lanarna, ser lika fräscha ut på lördag eftermiddag. Det kanske jag betvivlar, men ja, jag är ingen expert. Istället tycker jag att vi tar in en expert på att teckna serier. Det är faktiskt kvällens andra gäst, Ola Skogäng. Tjenare. Hej. Jag frågar som till Albin, allt bra med dig? Ja, jättebra. Ja, men utmärkt. Ola, du är alltså serietecknare. Ritare, ja, eller vad säger man? Ja, jag skriver och tecknar, så att nörd är väl... Okej, okay. Till och med. Till och med nörd. Till och med. Ja, men superbra, superbra. Ja. Hur, ja, då funkar inte min fråga hur man blir nörd riktigt, men jag frågar istället hur man blir serietecknare. Ja, båda grejerna behöver man ju otroligt mycket tålamod för. Det är ju inget 8 timmars per dag jobb, utan det är ju dygnet runt sitta och bara träna. Så att tålamod, oavsett om man vill bli tecknare, författare eller nörd. Mm. Tror jag. Det är ingenting du har pluggat eller så, utan du, nej. Du har bara kört. Precis, och när jag gick ur grundskolan så där, då fanns det ju inte de här estetiska programmen och sånt som kom sen, som nu har försvunnit igen. Men så att det fanns inga seriekurser att plugga på det viset. Så att jag började jobba som dödgrävare ett tag och sådana grejer, och hoppade sen på seriejobbet, och nu så undervisar jag i det också istället. Okej, ja, jag förstår. Ja. Du har ju alltså skrivit och ritat då en bok. Om vi hade haft någon häftig övergång hade det skett nu, men här har vi den istället. Det är boken, ja, vad heter den? Teos. Teos okulta kuriositeter. Mm. Vad är det här för något? Helt enkelt. Okulta deckare, oftast i Stockholmsmiljö, blandning av Tintin och Arkivex. Okej. Kan man säga. Mm, mm. Så vad är ett... jag tänker att den här björnen då, som ser väldigt läskig ut. Är han någon form av huvudkaraktär där? Precis, det där är Theo. Och det är han som gör saker då, eller? Ja, precis. Han kliver in när polisen får fall som de inte klarar av att lösa, för att det är vampyrer eller mumier inblandade. Så att, ja, sånt vill man inte hålla på med. Nej, som, det är så som människa. Alltså, det är ju läskigt. Jag vet inte, björnar kanske inte kan bli vampyrer och sådär. Nej, det är lättare då. Det är ganska bra faktiskt. Ja. En sån här bok då, hur många sådana har du skrivit? Det finns 6 böcker med Theo färdiga, och så har jag gjort några andra böcker också, en del barnböcker och sådär, men med den här karaktären så finns det 6 böcker just nu, jag skriver på den 7:e. Okej, okay. Hur lång tid tar det att slänga ihop en sån här? Jag tänker att det inte sker på en eftermiddag i alla fall. Nej, det är ungefär 1 år per bok. Oj. Varav det året är väl 4 månader går åt till att teckna, och resten är skriva manus, research, allt sånt runt omkring, struktur. Mm. Vad är det för research som liksom innefattas i en sån här typ av bok då? Ja, det är så fort de åker till en plats. Berättelserna är ju baserade på verkliga händelser eller myter och sånt där. Så att då är det mycket research kring det. Sen när de åker till platser som runt om i världen eller i Sverige, så åker jag ju ofta till den platsen och fotograferar miljöerna och vinklarna som jag vill ha i boken. Få lite inspiration också så av platsen? Eller? Ja, och intervjuar människor som jobbar på platserna där de ska befinna sig. Sånt där. Mm. Ja, men det låter ju vettigt. Mm. Jag funderar lite på, vad ska man säga, uppsvinget av serier och liksom nörderi överlag, vad man ska säga. Är det någonting du har märkt av på senaste? Det känns som att det har blivit lite mer mainstream att vara, ja, men nörd kanske. Absolut, absolut. Och speciellt det här med den här typen av nörd med äventyrsserier och sånt där har ju blivit ett uppsving. För att när jag började med det här så sa ju alla förlag åt mig att det är ingen som vill läsa sånt här. Det måste jag självbiografiskt eller politiskt. Okay. Men jag stod ju på mig och gjorde äventyrsserier som till sist släpptes, och det visade sig att det fanns en stor publik som ville ha det här. Men anledningen till att de aldrig hade köpt det var ju för att det fanns inte. Nej. Och nu har ju det växt väldigt mycket, och där ser jag ju att det blir bara fler och fler som gillar äventyrsserier. Känns det liksom bra då att du hade rätt mot den stora mannen? Liksom? Det är jätteskönt. Ja, verkligen. Så att nu ska jag satsa på någonting nytt. Sådär. Ja, men jag förstår. Ja. Hur många liksom är tanken? Du sa att det var 7:e boken nu. Ja, som jag håller på med. Precis. 7:e. Hur många kommer det bli av Theo? Det blir 20 stycken. Jäklar. Ja. Den var jag inte beredd på. Nej. Du hade bara tänkt så här lite avslutningsvis. Mm. Om det finns några serietecknare hemma som jag säkerligen tror sitter nu och bara, åh, vilken idol Ola är.
Så kanske de undrar helt enkelt, går det att leva på det här liksom ordentligt och hur ska man kanske gå tillväga om man vill börja med det? Finns det någon kamera jag ska kolla i? Jag vet inte. Jag tar den i mitten. Kör fritt. Tålamod. Tålamod. That's it. Är det ledorden? Ja, och det går att leva på det här. Vanligaste frågan jag får när jag säger att jag är serietecknare och illustratör, det är att folk säger, men vad gör du på riktigt? Ja, jag kan tänka mig det. Att man, ja, men det är ju, grejen är att illustratör är ju världens största yrke. Allting vi ser runt omkring oss här, bord, kuddar, allting är gjort av en illustratör från början. Så det är ett jätteyrke. Så det, okay. Det finns jobb, massor med jobb. Ja, men vad skönt att höra. Jag kanske ska börja teckna också. Gör det. Du får kanske lära mig lite också. Ja. Men det var allt jag hade faktiskt. Jag får tacka så mycket. Tack. Ja, kuddar och bord, de är på riktigt. Men VR-teknik, det är inte på riktigt. Jag tycker det är lite läskigt nästan. Det bara hände, framtiden är här. Och nu hade jag faktiskt tänkt att vi ska kolla på ett inslag där Ida testar VR. Nu är det dags för Nordsken. Och här kan man göra så sjukt mycket grejer. Jag ska testa. Nu har jag levt i den verkliga verkligheten i, vi kan säga 20 plus år. Men jag har aldrig testat på den virtuella verkligheten. Ja, jag måste alltså skriva under här för att den här skräckgrejen är så pass läskig. Så att jag på något sätt, jag vet inte, avsäger mina rättigheter och stämmer honom eller någonting. Är man skadeståndsskyldig om man... Sänder någonting? Ja. Är du beredd? Vad ska jag göra? Är du beredd? Vad ska jag göra? Du är beredd. Jag är inte helt säker på det här. Okej. Jag ser en vägg. Okej, ska jag gå dit? Jag känner att... Åh, gud! Ska man knacka? Cell 45, Daniel Wallström. Det är ingen jag känner. Haha, okej! Okej, en levande död. Get out. Ja, jag försöker. Tro mig. Ah! Sluta låt! Kan vi tända eld på det? Ja, det kunde vi. Ah! Är det du som kommer ut, din jävel? Nej, var inte du. På nästa bit där. När du var tända här så stod du så här och där var nästa bit du skulle trycka på. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker inte att jag kunde ha gjort bättre. Ljuden och höra allting. Det lät ju hela tiden i mig. Nej, det var... Jag fick blodad tand. Oj, ja, vi får hoppas att Ida inte dog IRL utan bara i den här virtuella världen. Och nu är lika mystisk som den här boken dök upp förut så har det dykt upp något form av, jag vet inte vad riktigt det här är, men det är häftigt och det är gjort av Lego. Och jag ska inte ljuga och säga att det är jag som har gjort det här utan det är kvällens sista gäst och det är Robert Lundmark. Tjena Robert. Allt bra med dig? Allt är bra. Ja, men superfint. Är det lugnt om jag kallar dig för Lego-Robert? Eller är det en titel som det är liksom får fancy? Ja, men superbra. Nu är jag väl det då? Ja, men jag bestämmer det nu. Ja. Nu är du Lego-Robert och jag är Adam. Det här har du byggt. Ja, det har jag gjort. Vad är det här till att börja med? Det här är ju en gångare från Star Wars-trilogin. När man var yngre så kallade de det för kycklinggångare. Ja, jag kan se likheten, ja, precis. Absolut. Ja. Och det är bara en av många sådana här skapelser som jag har fått till. H-
Hur många av såna här har du gjort? Kanske inte exakt såna här om jag tänker Lego-skapelser. Nej, men jag gör ju inte bara Star Wars-byggen. Nej. Men såna här stora Star Wars-byggen börjar jag väl ha gjort kanske 10 stycken nu genom Oj, åren. Oj, jäklar. Ja. Hur kommer det sig ens att du liksom började bygga Lego? Eller jag tänker att alla kanske har byggt Lego när man var liten, men att du fortsatt sen. Ja, jag byggde när jag var liten. Jag började vara gammal nu, så i slutet av 70-talet så kom ju det Lego som vi känner idag. Från början var ju Lego bara fyrkantiga sockerbitar i princip. Men det smakade inte så gott. Det var inte så gott. Nej. Och så sen i slutet av 70-talet så kom rymdlegot och de här slotten och allt det. Och det var inte bara jag, det var ju alla som tyckte att det var helt fantastiskt häftigt när Lego började se ut så. Så jag byggde mycket Lego, mina kompisar och jag byggde mycket Lego tillsammans. Det var som en social grej. Okay. Lego kanske kan verka asocialt, men för mig var det inte det. Vi byggde allihop. Ni samlades liksom runt Lego? Ja, det gjorde vi. Mm. Och vi byggde nog ganska länge. Men sen så, som det blir så man fasas ut ur det där, man gör andra grejer. Mm. Men sen så blev det ju klassiken då att när jag fick barn. Jag har en son som är 12 år nu och när han var nog bara 2 år när jag började köpa Lego åt han. Oj. Bygger ni Lego idag? Ja, det gör vi. Jag har 2 pojkar och vi bygger mycket. Bygger de grejer i den här kalibern eller? Min yngre son har faktiskt byggt riktigt stora. Det finns något som kallas för Bionicle och Hero Factory. Ja, men det där känner jag igen. Med ganska stora bitar som snabbt kan ränta iväg och bli ganska stora. Så att han visade mig igår kväll, han hade byggt en jätterobot med 4 armar som då säkert var så här hög. Oj. Så ja, men det måste ju det vara är min arvtagare. Ja, precis. Men alltså jag tänker det här kycklingbenet som vi kan kalla den. Hur lång tid har det tagit att liksom sätta ihop den här? Jag vet inte riktigt. Det tar inte så lång tid, för när man väl sätter igång, då måste man ju bygga. Det är inte något man går och bygger 20 minuter här och 20 minuter där. Utan är det intensivt? Det blir ganska intensivt. Ja. Men ett par kvällar. Det roliga är ju när man ska bygga något sånt här. Det är ju att anledningen till att det blir den här storleken, det är att man inte vill kompromissa med hur det ska se ut. Ja, utan okej. Det är ju mycket detaljerna ska vara vinklarna liksom. och konstruktionen. Det blir ganska tungt också, så man måste hitta någon bärighet i det. Du var inte rädd att liksom, jag tänker tappa det här när du bar upp det hit? Nej, men den är stabilare än vad den ser ut. Ja. Jag vill ju väldigt gärna ta på den, men det ska jag inte göra. Nu pulsen går upp i 120 här alltså. Men det är bara några kvällar helt enkelt att bygga de här. Ja. Det är ofta några svåra moment som man måste knäcka. Hur ska benen hålla? I vilken vinkel ska de vara? Hur ska huvudet sitta ihop? Mm. Och sen när det svåra är gjort, då är det som bara pynta den. Okay. Pynta granen, och det är det som... Det går ganska fort. Ja, för den här var lite rörlig ändå och så. Men händer det att du kanske limmar ihop, eller hur funkar det för att få det att hålla? Nej då. Det ska inte behövas. Nej. Om man måste limma, då har man byggt fel. Vilket statement till alla hobbybyggare där ute. Grejen, alltså varför jag tror att jag tycker att det är roligt att bygga Lego, det är ju för att det är svårt. Alltså det är ju tankenötter som måste lösas hela tiden. Och så finns det ju otroligt mycket nya bitar som inte fanns när man var liten. Så det blir ju ganska intrikat. Mm. Och det är väl det som är tjusningen, tänker jag. Ja men då kanske du redan svarar lite på det, men bara som en avslutande fråga då. Liksom, vad är det bästa som du tycker är att bygga med Lego? Vad är det bästa med det helt enkelt? Det bästa är att man får koncentrera sig väldigt noga på en sak. Och lösa de här problemen som dyker upp hela tiden. Och så sen själva designelementet. Jag håller ju på och... Jag bygger Lego på våren innan snön har smält. För sen går jag ut och bygger saker i verkligheten. Bygg. Så jag vill bygga saker. Okay. Om det inte är Lego så är det något annat. Och så, det är en kreativ ådra som måste få komma. Ja, men det är väl viktigt att den får pulsera. Ja, men utmärkt. Ja, jag får tacka så jättemycket, Robert. Tack så mycket. Och nu kanske ni där hemma sitter och tänker, är det bara Lego, filmer och böcker här på Nordsjön? Men det ska jag säga att det är det inte.
Och vi har skickat ut vår reporter Filippa och kollat av läget där, så det tycker jag vi tar och kollar på nu. Ni här? Vi spelar brädspel. Idag testar vi ett nytt spel. Duel. Vad ser du mest fram emot under de här dagarna på Nordsken? Det är nog cosplayen imorgon. Jag har hört att det är många som är anmälda, så det ska bli roligt. Och jag har tänkt försöka ta mig upp på scenen själv och se hur det går. Vad gör du nu? Jag spelar League of Legends. Jag orkar inte spela CS just nu för att jag är sämst. Vad är det som är så bra med League of Legends? Men det är bara roligt att sitta och spela med kompisar. Ja, det är mest min fritid att gå ut på. Ja, vi kör Warhammer 40K. Framtidens krig, vet du. Nej, men det är ett figurspel baserat i en lång distant framtid. Med lite sjuka grejer och rymdvarelser och annat sånt. Ett stort avancerat schack, kan jag säga. Typ. Är du här för något annat än att spela det här? Nej, vi är mest för det här. Det är kul att se vad folk hittar på. Man är som slutar spela det som Minecraft-spel och allt annat som de tycker. Som ungdomarna tycker är kul, vet du. De börjar bli gammal. Första året på Nordsken? Det är ju det, ja. Har du velat komma länge? Ja, jag ser det här som min sista chans. Det är väl på min bucket list att jag någon gång ska prova LANA. Så att det är väl nu eller aldrig. Jag är 33 år, så att det här är som sista chansen. Känner jag. Hade du tänkt att göra någonting annat här nu på Nordsken då? Jag ska titta på gospelutklädningen. Och så imorgon ska jag ta med mina barn hit. Så att de ska också få bygga Lego och titta. Ja, men idag var det min dag. Ja, så där såg det ut på Nordsken, alltså. Det var inte bara det vi har pratat om här. Och som ni ser nu så är soffan tom och jag är ensam. Det är lite sorgligt. Och det betyder att det är dags att säga tack och hej. Det är jättekul att ni har tittat, och om ni vill se mer inslag så är det bara att glida in på Nordskens YouTube-sida eller Norrans specialsajt som de har fixat upp för det. Det är bara googla och allt vad det heter. Yahoo, man får välja valfritt. Mer finns där helt enkelt. Jag är här imorgon, samma stol tror jag, hoppas det är väldigt skönt att sitta i. Annorlunda gäster, så ni blir ingen repris inte. Jag hoppas att ni är med då, 21, samma tid, så syns vi väl då istället. Nu tänker jag kasta de här korten som man gör på tv och säga hej då.